Veckans sparpodd gästas av Instagram-profilen Pengabingen. Han delar med sig av sin resa till ekonomisk frihet. Det här blir ett poddavsnitt fyllt av sparkvot, hur man investerar för ekonomisk frihet, 4% regel och sen en hel del kloka beslut för att maximera ränta på ränta-effekten. Det här kommer du att uppskatta, det vet jag. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden-lyssnare. Denna vecka, då har jag med mig Pengabingen. Välkommen till Sparpodden. Tack så jättemycket. Det känns lite surrealistiskt nästan att vara med här. Jag har ju lyssnat på alla avsnitten av Sparpodden hittills. Så att det känns väldigt roligt att få vara med här själv. Hur många avsnitt är det ni uppe i nu? Oj, det börjar ju närma sig typ 400. Så att det är väldigt imponerande av dig. Och kommer du lyssna på det här avsnittet också? Ja, men jag tänker det. Det är väl lite jobbigt att höra sin egen röst och sådär, men det tänker jag göra. Ja, men jättebra. Du, superkul att ha det här. Det här kommer att bli ett Sparpodden-avsnitt med mycket fokus på just sparande, sparresa och ekonomisk frihet. Men jag tänker att vi kan ju börja i änden. Jag introducerar dig som Pengabingen, för du vill ju vara anonym. Så vi ska liksom inte avslöja allt för mycket, men kan du berätta ändå lite vem du är och lite så här, vad kan man få veta om dig så att säga? Man är ju nyfiken. Ja, nej, men jag är väl en helt vanlig kille egentligen. Jag är 32 år gammal, bor i ett litet hus med min familj och har sparat och investerat en stor del av min bruttolön varje månad de senaste 10 åren och har nått ekonomisk frihet ganska nyligen. Wow, och då får jag börja med att säga stort grattis. Tack så mycket. Det är ju ett mål, antar jag, som du har sett fram emot ganska länge. Hur känns det att liksom ha nått den nivån nu? Det känns väldigt häftigt, för det är ett mål jag satte upp för 10 år sedan, att jag ville bli ekonomiskt fri. Och det har ju mycket att göra med att jag vill kunna jobba om jag vill, men inte för att jag måste, och att jag vill kunna bestämma över min egen tid. Det har egentligen varit det som har varit det viktiga för mig, inte pengarna i sig, utan just vad man kan göra med de här pengarna, att man kan köpa mer fritid i vardagen och få mer tid att umgås med familjen. Ja. Men kommer du förändra någonting nu? Det här kanske samtalet kommer att handla en del om resan dit och sånt. Men jag tänker, nu när du har uppnått det här målet, kommer någonting förändras? Eller vad händer nu? Jag har faktiskt redan innan jag gick i mål med detta så har jag gått ner i arbetstid. Så jag har jobbat 80% ett tag och då fått en dag mer i månaden att vara, eller en dag mer i veckan att vara hemma med min son. Så jag har redan börjat gå ner lite grann i arbetstid, och när jag satte upp det här målet för 10 år sedan, då var väl tanken att jag ville bli helt fri att inte jobba någonting utan helt kunna disponera tiden som jag vill. Men där har jag väl mer och mer tänkt om genom åren att det är rätt bra med ett arbete ändå, att man har den sociala biten med kollegorna, och tanken är att gå ner och börja jobba 60% istället. För jag känner att det är en bra balans mellan arbete och fritid. Men du, det värmer, och jag blir så glad att höra att det här är ju vad jag upplever som en väldigt sund inställning till pengar, till livet, till yrke och de möjligheterna som pengar kan göra. Att, ja, men det handlar inte om att bara ligga på stranden och rulla tummar, utan livet kommer att hända måndag till söndag varje vecka, oavsett nu hur man väljer och hur mycket pengar man har på banken. Att ha någon form av sysselsättning är viktigt, men att du nu kan välja att jobba så mycket eller så lite som du vill och kunna prioritera andra saker i livet, det låter helt fantastiskt. Ja, men visst, det är det som har varit målet, att få mer möjligheter och mer frihet, och pengarna har ju aldrig varit målet i sig, utan ett verktyg för att må då det riktiga målet, ekonomisk frihet. Ja. Och det låter lite som att du ändå har ett arbete som du trivs med och tycker är spännande och roligt, så att
det är inte att annars så jag märker kanske att på en del som börjar den här resan att det handlar om att man ogillar sitt arbete och därför vill bli fri. Men jag tänker mig liksom att den bästa kombinationen är ju att ha ett yrke där man uppskattar och får ut både socialt kontaktnät men också någon form av stimulans liksom intellektuellt eller vad det nu är man söker efter. Och kan kombinera det med att vilja disponera sin tid lite mer som man nu själv önskar. Precis, jag har ju, när jag satte upp det här målet för 10 år sedan, då hade jag ett jobb jag tyckte var ganska stressigt. Och jag kände att jag vill komma ur ekorrhjulet. Och det blev liksom bränsle på brasan och gjorde att jag kunde spara mer pengar varje månad. Och jag var väldigt, väldigt fokuserad på just sparandet och få in så mycket pengar som möjligt på börsen. För att få en bra start. Sen ju längre åren har gått så har jag bytt arbete och jag har ett jobb som jag trivs väldigt bra med idag. Jag trivs väldigt bra med kollegorna och jag har aldrig gått ut med vad det är jag arbetar med. Men det är ett jobb där jag hjälper människor i vardagen och det är väldigt givande på det sättet. Sen har det aldrig varit något välbetalt jobb men... Det finns mycket annat som jag gillar med jobbet, att man får mycket, mycket tillbaka och det är jag inte beredd att släppa, utan jag tror att kan man ha en bra balans däremellan så är det ganska bra. Skulle det bli riktigt tufft någon gång, då har man ju möjligheten att välja om man vill kliva av eller inte. Så att det ekonomisk frihet för mig har ju varit att kunna få mer möjligheter i vardagen. Ja. Men du, det här med att många känner och tycker att ja, men på en vanlig medellön i Sverige inte kan man spara sig till rikedom. Vad säger du till dem? Nej, men jag tycker man hör det där väldigt ofta och jag tror det handlar mycket om prioriteringar. Jag har ju haft ett väldigt viktigt och tydligt mål tycker jag. Mitt mål har ju varit att frigöra mer tid och det har varit viktigare än att lägga pengar på massa andra grejer, så att jag har dragit ner rejält på sånt som jag inte tycker ger mig någon glädje eller värde. Däremot så har jag fortsatt spendera mycket pengar på resor till exempel eller bra mat för att det är någonting som jag tycker jag får ut glädje av i vardagen. Mm. Och sen har jag gjort en del prioriteringar under årens lopp som kanske verkar extrema för vissa och för andra så verkar det inte som några konstigheter alls. Exempelvis då så har jag cyklat året om under 5-6 års tid. Vi levde helt utan bil och det gör ju att man får ju inte den där värdeminskningen på bilen, man får inte bränslekostnaden, fordonsskatten, försäkringar. Det är rätt mycket som kommer med en bil och då kanske det gör att man kan spara någon tusenlapp extra varje månad. Mm. Även att äta matlåda på jobbet istället för att ta den där utelunchen. Det har jag kört med under alla år och det är rätt mycket pengar man kan spara egentligen. När man summerar det där, hur brukar du göra där Alexander? Brukar du köra matlåda eller? Men jag måste ju ärligt erkänna att jag är kanske inte riktigt så disciplinerad. Men jag personligen har ingen bil så att jag sparar in en hel del där. Jag har både förmånen och förbannelsen att bo väldigt nära mitt jobb. Vilket gör att det dels då billigt att transportera sig, för jag behöver varken ha bil eller busskort eller någonting liknande. Nej, ja, men det är bra. Eller ens en cykel för den delen. Det skulle ta mig längre tid att cykla till Nordnet än att bara gå dit. Ja, just det. Låsa upp cykeln och sådär, ta tid. Precis, men haken är ju då att man också tenderar att kunna sitta kvar lite längre eller komma in lite tidigare. Men jag tycker det är fantastiskt roligt, så att för mig gör det inte så mycket. Det är ditt andra hem då, Nordnet. Det blir lite ett andra hem, faktiskt. Men det jag, så här, personligen så är inte jag lika spardisciplinerad som du är. Men jag håller en ganska hög sparkvot också. Och för mig så har jag valt att aktivt prioritera. Jag har inget jättestort intresse av att laga mat. Jag kan tycka att det är gott att äta
fin mat. Men även där inte det är liksom ett brinnande intresse för mig. Så att mat är mer bara att jag vet att jag behöver göra det. Jag behöver äta, annars så fungerar jag inte. Nej. Så där har jag valt att vara väldigt pragmatisk. Ja, men okej, jag löser mat på enklast möjliga sätt. Det kanske kostar 10, 20, 30 kronor mer per måltid än vad det hade kunnat göra om jag nu hade lagat det. Men det är för mig värt det än att jag behöver lägga tiden på att laga det. Mm. Ja, men det förstår jag verkligen. Och i vissa fall är det kanske så att man har ett arbete där man kan höja sin lön eller påverka sin lön mer än vad jag har kunnat göra. Och då kanske det är bättre att man arbetar med den sidan, att man försöker höja inkomsten istället för att dra ner på utgifterna. Men för min del så har jag haft en och har fortfarande en bruttolön på under 30 000 i månaden. Och det blir kanske 300-400 kronor i lönehöjning, men det går inte att påverka så där jättemycket när man är inom mitt yrke. Ja. Så det har ju varit kostnadssidan jag har fått påverka då för att kunna hålla den sparkvoten. Och när man kollar på matlådorna där, om man tar ett exempel att man äter matlåda och lägger 20 kronor om dagen på den. Och vad kostar en utelunch? 90 kronor eller mer kanske? Ja, lite mer i Stockholm. Det är mer i Stockholm, ja. Men om vi säger 90 kronor, då sparar man alltså 70 kronor per dag på att käka matlåda istället. Jobbar man då 20 dagar per månad, då är det ju 1400 kronor i månaden som man kan lägga undan på sparande istället. Det blir 17 000 ungefär på ett år. Oh. Över 10 år då så är det 170 000 kronor som man kan lägga på sparandet då. Bara genom att käka matlåda istället för att ta den där utelunchen. Och kollar man på de 10 senaste åren här, nu har det varit väldigt starka år på börsen. Jag har ju haft flyt att jag har startat när jag har startat med min resa mot ekonomisk frihet. Men jag har lyckats ha en genomsnittlig årlig avkastning på 15% ungefär. Och sparar man då 1400 kronor per månad varje månad, år ut och år in, och har 15% årlig avkastning, då blir det 370 000 istället för de där 170 000 om man bara hade lagt det på ett sparkonto istället. Så det blir en väldigt stor effekt på lång sikt. Jag inser nu att jag behöver se över mina matlådevanor. Tack för att göra det så otroligt tydligt. Nej, men du sätter ju fingret på någonting. Det här är ju ränta på ränta-effekten och det är den man vill komma åt. Och jag tänker, om man bryter ner lite din resa till ekonomisk frihet, det känns som att det har dels handlat om sparandet. Alltså det här du var inne på, att antingen kan man jobba med kostnadssidan eller inkomstsidan. Mm. Jag tycker att det är en bra påminnelse att det finns båda de två. För det är ju en del som kanske blir alldeles för fokuserade på antingen en av dem. Det är lite som du är inne på, att ja, men i vissa fall kanske det inte går att höja lönen allt för mycket. Då får man jobba på kostnadssidan. Men kan man hitta en balans på båda så är det alldeles ypperligt. Och sen se till att bara få igång det där sparandet. Avsätta en del av lönen och sen det tredje, investera. Få in det i börsen, få den där ränta på ränta-effekten. Men hur mycket, om vi ska prata lite mer reella termer, du säger att en bruttolön under 30, hur mycket sparkvot har du haft ungefär? Jag har legat på mellan 40-60% av nettolönen varje månad, så att det motsvarar ungefär mellan 8 och 12 000 kronor per månad har jag sparat. Och det har varit lite mindre de senaste åren sedan jag blev pappa, för att det är mycket kostnader som kommer med det. Dels så har vi skaffat en lite större och säkrare bil och sen har man lagt mer pengar på bra livsmedel och blöjor och så vidare då. Men du kompenseras kanske av att du sparade mycket i början, fick igång den där ränta på ränta bollen. Ja, precis. Det är ju väldigt viktigt faktiskt hur mycket pengar man stoppar in i början. Du har ju själv sett de här ränta på ränta beräkningarna. Det finns ju något exempel med att en person investerar pengar under 10 år och den andra börjar år 11 och sen investerar i 30 år och de får
samma avkastning, men den som började tidigare och egentligen har investerat mindre pengar slutar ju med mer pengar tack vare den här ränta på ränta-effekten, just att man kommer igång tidigt. Men sen är det ju också så att även om man inte kommer igång tidigt så är det ju aldrig, det är ju aldrig kört liksom. Men visst, det är ju en stor fördel om man kan börja spara och investera även om det bara är några hundralappar kanske man kan trycka in i början, så att på över flera decennier så blir det ju väldigt mycket pengar. Bästa exemplet där är väl aktiestinsen Lennart Israelsson, att han började med 600 kronor någon gång på, var det på 40-talet, när han jobbade på SJ hela livet och investerade mycket i investmentbolag. Han fortsatte månadsspara månad ut och månad in och han hade väl uppemot 100 miljoner tror jag innan han började skänka bort mycket av sina pengar. Men det visar ändå på att lever man länge och bara låter tiden ha sin gång så kan det bli mycket pengar tack vare ränta på ränta-effekten. Ja, men verkligen. Och om jag inte minns helt fel så var han smålänning också. Det stämmer. Det stämmer. Det ligger någonting där i Småland. Med ja, det är väl så. Och investeringar. Det ligger i blod, det finns i blodet på något sätt. Men du, jag tänker också så här, nu har du ju sparat och uppnått den här resan till ekonomisk fri. Kan du inte bara förklara över vad är målet? Liksom? Hur vet du att du är ekonomiskt fri? För det är ju ett lite så där vagt begrepp. Det kan ju betyda olika för olika människor. Ja, precis. För min del har det varit när de passiva intäkterna från börsen täcker mina fasta och rörliga utgifter. Och då finns det någonting som heter 4%-regeln som innebär att man kan ta ut 4% av sitt kapital från börsen varje år utan att kapitalet ska ta slut. Och lite förenklat, det bygger på amerikansk data från en studie som heter The Trinity Study av Bill Bengen. Så jag har förenklat den lite grann men även gjort lite simuleringar på svensk data och det bör fungera även i Sverige. Och eftersom man då kan ta ut 4% av sitt kapital från börsen varje år så kan man vända på det, invertera det, och det blir då samma sak som att man behöver 25 gånger årsutgifterna eller 300 gånger de månatliga utgifterna. Mm. I portföljstorlek så att säga. Ja, i portföljstorlek. Så att i mitt fall då så behöver jag ungefär 15 000 kronor per månad för att täcka de fasta och rörliga utgifterna. Och det innebär ju då 180 000 kronor på ett år. Och tar man det gånger 25 då så blir det 4,5 miljon. Så att 4,5 miljon har varit mitt mål. När jag når det beloppet så är jag enligt min definition då ekonomiskt fri. Och det innebär ju inte att det är något lyxliv. Jag köper ju inte fina bilar och båtar, utan för min del har det ju varit just att frigöra tid som har varit det viktiga. Och då täcker jag mina kostnader och då innebär det att då kan jag disponera min tid precis som jag vill. Ja, men det där är ju otroligt konkret. Men du har ju räknat på 15 000 i månaden. Det är vad det kostar dig då. Räknar du med att det där går upp sen över tiden? Eller ska det vara 15 000 nu tills du går i pension och så? Eller hur räknar man där? 4%-regeln är ju inflationsjusterad. Så att man kan höja uttagen i den takt som inflationen går upp. Okej. Okay. Sen drabbas jag själv av livsstilsinflation, då går det inte. Men kan jag fortsätta vara nöjd med ungefär den levnadsstandarden jag har, då ska det funka alldeles utmärkt. Ja, jag älskar ordet livsstilsinflation. Ja, visst är det härligt. Det låter som ett typiskt ord inom sparkretsar. Ja, men jag tänker många lever ju som studenter, kanske. Man pluggar på högskolan och van att leva på sitt CSN. Vad är det man får nu för tiden? Jag vet inte. 10-11 tusen i månaden. Ja, det är väl med lån och sånt. Ja, precis. Och många lyckas ju gå runt på det beloppet. Sen när man börjar jobba
då plötsligt ska man ha kanske en fin bil och man ska ha en fin bostad och man lägger massa pengar på allt möjligt och då försvinner ändå hela lönen trots att man kanske har dubbelt så mycket eller mer i inkomst varje månad. Så att jag tror att kan man då ta kanske något år där i början när man har studerat och fortsätta leva som en student men ta den där lönen man får in varje månad och spara undan de pengarna under något års tid eller i alla fall spara undan en del av de där pengarna 10-20% av sin lön varje månad då kommer man nog vara tacksam för det i framtiden, det tror jag. Ja. Nej, men jag håller med. Du är ju ja, men det finns en tendens hos många, mig inklusive, att när man har fått löneökning att man utökar sin kostnadsbas med lika mycket. Mm. Och det kommer inte hjälpa en att uppnå de där sparmålen. Så att det är ju också ett otroligt bra tips. Så att, ja, men antingen att man alltid ser till att ha den där bestämda sparkvoten. Om den nu är 20% eller vad det är, ökar din lön med en tusenlapp, då vet du att det är 20% av det där som ska fortsätta spara. Ja. För då kommer det ju gå ytterligare lite fortare. Ja, eller om man nu då inte livsstils inflaterar sig själv utan man tar hela löneökningen och ökar på med sparandet. Ja, då ja, men kommer man ju uppnå de där sparmålen. Ja. Ja, men det tycker jag är ett jättebra knep att ta lönehöjningen och lägga den på sparande istället. Ja, mm. Sen är det väl alltid lite sådär, man får känna efter själv vilken typ av livsstil vill jag ha. Ja, ja. Men det är så otroligt många som inte är medvetna om eller det liksom smyger upp på en att man känner sig lite mer bekväm efter man har liksom kommit in i arbetslivet och fått den där fasta anställningen. Man vet att det kommer in en lön på kontot. Hur man då börjar bli lite bekväm, ta lite mer kostnader. Och det kan vara många sådana där små kostnader som sen då äts upp och blir en ganska stor kostnad till slut och gör att man inte riktigt får igång den där sparmaskinen. Nej, precis. Man blir liksom nej, men man kanske skaffar en extra bil fast man egentligen kanske inte behöver den och den kanske ändå står stilla 23,5 timme per dygn. Men det låter som en kul grej för tillfället men man tänker inte på de långsiktiga kostnaderna och vad man kanske skulle kunna fått ut istället om man hade lagt de pengarna eller prioriterat lite annorlunda. Ja. Men du, tillbaka lite till den här 4%-regeln. Vet du varför det är just 4%? Varför inte räkna med 3%? Då skulle ju gå fortare, tänker jag. Mm. Eller man tar 5%, då kommer det ju ta lite längre tid innan man uppnår det målet. Precis. Har du någon känsla kring varför det är 4%? I den ursprungliga studien de gjorde så gjorde de ju simuleringar på 30-årig data, amerikansk data över hur börsen hade gått. Och då har man kikat på survival rate, alltså hur många procent man kan ta ut av kapitalet varje år och portföljen fortfarande överlever. Så att det är ju en typ av värsta scenarioberäkning egentligen. I många av de här fallen hade man ju kunnat ta ut mer än de här 4%. Men man vill inte ta risken att det ska krascha. Sen kan det ju vara så också att man kanske inte alltid behöver räkna på det mest konservativa sättet, för att vad är det värsta som kan hända egentligen? Blir det en rejäl börskrasch, ja, men då kanske man kan gå tillbaka och börja jobba lite igen. Eller, för det här bygger ju egentligen på att man aldrig mer ska tjäna en krona i hela sitt liv. Och det kanske är lite konservativt, för att kollar man på de här amerikanska FIRE, Financial Independence, Retire Early, poddarna och bloggarna. I stort sett alla som har blivit ekonomiskt fria i ung ålder, de lägger ju inte bara benen på soffan sen utan de fortsätter ju på något sätt att ha en inkomst eller ha någon typ av sysselsättning i alla fall. Ja. Och tror du att de gör det för att man vet ju aldrig liksom vad som händer om den där börskraschen kommer raderar ut allt eller raderar ut väldigt mycket? Och vad kan göra med självförtroendet så att säga? Ja, men jag tänker att vi människor, vi har ändå ett underliggande driv och vi har
Jag tror man mår bra av att ha en sysselsättning och ha ett socialt sammanhang och ha någonting att göra om dagarna som man tycker känns viktigt. I mitt fall så har ju målet det har ju varit att kunna vara hemma mer med familjen och kunna vara hemma mer med min son. Men samtidigt kanske man också vill ha någonting som får en att gå igång, ett jobb eller någonting som driver en framåt, om du förstår vad jag menar där. Ja. Men hur tänker du personligen? Är du rädd för en börskrasch? Har du det med i din beräkning att börsen ändå kan krascha? Nu fick vi se det ganska nyligen här förra året. Mm. Nej, men verkligen. Det skulle ju kunna hända. Och det sämsta som kan hända när man använder sig av 4%-regeln är ju att det blir en rejäl börskrasch och att den blir utdragen så att man urholkar kapitalet mycket under de första åren. Men samtidigt så tror jag inte man ska vara så rädd för det heller, utan är man bara långsiktig på börsen så kan man rida ut den stormen. Jag vet att du har ju ett bra inlägg där, Alexander, på Nordnet-bloggen om historisk avkastning. Jag tror man mätte alla 10-årsperioder från 1945 och framåt. Ja. Och det visade att det var i stort sett ingen 10-årsperiod med negativ avkastning. Kollar man däremot på enskilda dagar så var det väl, nu minns jag inte exakt, men 52% av dagarna gick det upp och 48% gick det ner. Och ju längre man drar ut den här kurvan då, kollar man på ettårsperioder, då kanske det är 60 eller 65% av åren som börsen går upp och resten går den ner då. Men kollar man på riktigt långa tidsperioder, 10-årsperioder, då minskar ju risken rejält. Så att ju mer långsiktig man är på börsen, ju mindre är ju risken. Och det är många som är oroliga för det här. Vågar jag verkligen köpa aktier? Men ja, så länge man sprider riskerna och så länge man investerar pengar som man faktiskt har råd att förlora, och att det är pengar som man inte behöver på några år. Är man bara långsiktig, då finns det goda möjligheter att använda börsen för att förändra och förbättra sin ekonomiska framtid. Ja, du, jag blir så otroligt glad av att höra det. Du är så helt rätt på det. Och kul att höra att du har hittat i Nordnet-bloggen också. Jag kan för lyssnarna lägga in det blogginlägget i beskrivningen till det här poddavsnittet. Ja, men det är jättekul. Jag har ju mitt Instagram-konto, Pengabingen, med det är runt 80 000 följare nu. Det har växt rejält. Jag är lite i chock faktiskt. Wow! Men de här inläggen på Instagram, de blir ju ganska korta och kanske inte sådär jätteutförliga, men då är det jättebra att jag kan blogga på Nordnet-bloggen också och skriva lite mer utförliga inlägg. Så att det är jättebra. Ja. Nej, men du, fantastiskt. Och jag tänker att vi kan ju börja där. Det var ju därför jag introducerade dig som Pengabingen. Just det. För det är ju ditt Instagram. Det är inte mitt riktiga namn alltså, utan det är påhittat. Ja, det är så, ja. Ja, men vad bra. Men du, hur kommer det sig att du har vuxit så mycket på Instagram? Vad är det som gör, tror du, att folk intresserar sig för det här ämnet? Nej, men jag tänker att jag startade mitt Instagram-konto i januari förra året och då var börsen ganska het precis innan det smällde i samband med coronautbrottet där, när börsen gick ner med 30-35% på bara några veckor där i februari-mars. Jag tror att det blev många som intresserade sig för börsen för att det stod mycket i tidningarna om att nu rasar allting och sen när det gick upp så nu rusar allting. Och, ja, du vet ju hur tidningsrubrikerna brukar vara där. Folk blir nog nyfikna och intresserade, tror jag, och fler har väl hittat till Instagram för att förr var det kanske mycket bloggar och sådär man läste, men man vill ha ett mer lättsmält format och det är ett väldigt trevligt community. Det finns många bra ekonomikonton att följa på Instagram och det är en väldigt trevlig och hjälpsam stämning och väldigt nybörjarvänligt, skulle jag säga också. Ja. Många som investerar väldigt, väldigt långsiktigt.
Nej, men det, jag får den känslan också. Och om inte annat så är det ju ett väldigt liksom stort tecken på att intresset för börs och sparande och investeringar och att göra det på ett enkelt sätt är jättehett. För det finns någonstans i finansbranschen lite en tendens att göra saker lite för komplicerat än vad det behöver vara. Verkligen. Du är en privatperson, du sparar, du har en medelinkomst och gör alla de här otroligt sunda valen. Som jag, så här, som jag själv och jag tror många med mig känner att ja, men det där kan jag också göra. Det är inte alls omöjligt. Nej, men verkligen. Och jag tror också det. Det har ju blivit mer demokratiskt till att börja med. Bara med internet och möjlighet att läsa sig till och hitta information. Förr var det kanske mer att man gick till storbanken och så frågade man vad ska jag investera mina pengar i. Och så föreslog de kanske sin egen fond eller så där de kunde ta ut en hög förvaltningsavgift. Men nu ligger ju makten hos spararna på ett helt annat sätt och man kan läsa sig till och ja, man har bara sig själv att skylla idag egentligen för att all information finns ju där ute. Och ja. Instagram och även podcasts har ju verkligen ökat intresset också, tror jag. Det blev ju en katalysator för mig när Sparpodden började med Günther Mårder och Jan Dinkelspiel. Det var ju jättehäftigt tyckte jag med en svensk aktiepodd. Ja, men det var ju en av de första, om inte den absolut första. Och vi har ju faktiskt kört ett nytt avsnitt varje onsdag sedan dess 2013. Ja. Och än en gång då, stort imponerande att du har lyssnat igenom alla fram tills ja, hela vägen nu. Du, jag räknade lite på det där. Du sa det var 400 avsnitt nästan nu av Sparpodden. Och snart. Det är väl en genomsnittlig längd på 40 minuter. Det innebär att jag har lagt alltså 16 000 minuter på att lyssna på Sparpodden. Det blir ju, vad blir det, 250 timmar ungefär. Och bara så här, faktumet att du räknar ut det så, det säger ju mig att du har det här liksom ränta på ränta, ackumulerar mindsetet alltid igång. Ja, men det är alltid på, det är det. Och man har ju sett de här ränta på ränta beräkningarna genom åren i 10 års tid. Jag har säkert gjort dem 100 gånger, varit inne och kikat. Ja, men om jag sparar så mycket, om jag får denna avkastning, vad kan det ge med tiden? För att har man aldrig gjort eller kollat på en sån här ränta på ränta kalkylator, då fattar man ju inte alls vilken effekt det faktiskt kan bli. Det är en fröjd att kolla på de här staplarna med exponentiell tillväxt. Eller är det oss det är fel på? Jag vet inte. Ja, nej, men jag kan bara hålla med. Och någonstans, ja, men nu, du och jag, vi är ju inte särskilt gamla ännu. Vi har fortfarande en hel del tid framför oss, men vi har ändå sparat på börsen ett tag. Yeah. Och det är ju just efter några år som den där ränta på ränta-effekten verkligen börjar hända saker. Mm. Och sen kommer det bara hända ännu mer. Så att det viktiga är ju med ränta på räntan är först att få inspirationen och motivationen, men sen ha disciplinen att hålla ut genom de där första åren. Mm. När det händer kanske lite, men inte särskilt mycket, för sen kommer det komma igång. Ja. Nej, men verkligen. Och jag tror det var många som kastade in handduken i IT-kraschen då för 20 år sedan och likadant i finanskrisen 08. Många som såg hälften av sitt kapital gå upp i rök på ett års tid och inte åkade med det där. Så att jag tror den viktigaste egenskapen på börsen är att vara långsiktig och ha is i magen. Och, har man inte läst det där inlägget du gjorde om de här 10-årsperioderna sedan 1945, att det i stort sett inte finns någon 10-årsperiod med negativ avkastning, då tycker jag man ska ta fram det när det smäller nästa gång och så ska man kolla på det och så ska man ta ett djupt andetag. Ja. Och inse att när det har smäll eller smalt, och hur man nu böjer det där, efter smällen så att säga, det är ju då de allra bästa köptillfällena är. Precis. Det är då det ser ännu bättre ut. Men sen ja, det är ju det som är jobbigt. Ja. Det är ju då du inte vill köpa egentligen när det har gått ner 30%. Men det är ju som Warren Buffett säger där att
när det är rea i klädbutiken och tröjorna är 30% billigare, då ska alla dit och köpa. Men när börsen har gått ner 30%, då vill alla sälja istället för de är livrädda. Men det är ju just det här, det handlar ju om mindset och att man är riktigt långsiktig och trygg i sin strategi. Ja, för det är ju helt fel. Det är ju då man ska faktiskt köpa efter att ha gått ner 30% på börsen. Precis, och det är ju nu man ska fundera på också vilken strategi är det jag har och är jag verkligen trygg med den, för att nästa gång det smäller och börsen går ner mycket på kort tid, det är inte då du ska börja fundera på om du har en strategi du är trygg med, om du är trygg med dina aktier, utan det är ju nu när allting bara går upp, för att nu är det ingen konst att äga aktier egentligen. Allting går ju upp. Ja. Nej, men verkligen. Och sen är det ju en bra påminnelse att när man gör lite sådana där kalkylatorer på ränta, då blir ju allting väldigt linjärt, höll jag på att säga. Men ja, de är exponentiella. Ja, men det jag menar är att så ser det ut i teorin, men i verkligheten så är det ju sällan ytterligare 15% per år, utan det är ju snarare 30-40-50% något år och sen minus 10-20% något år, och sen så något år det står helt still och sen ytterligare något år det går upp 30%. Det är mycket mer varierande. Att man är medveten, precis, om det, att resan dit kan ju vara rätt skakig. Ja, och just det här med att vara långsiktig är ju kanske, det låter ju väldigt enkelt, men det är ju väldigt, väldigt svårt att faktiskt vara det, för att när det går ner kraftigt på kort tid, ja, då är man kanske sugen på att sälja allting. När det går upp mycket på kort tid, då kanske man tänker att nej, men nu ska jag hoppa av och ska jag vänta till det går ner nästa gång och sen ska jag hoppa på igen. Men att tajma börsen på det sättet är ju i stort sett omöjligt. Och det vet man ju om, men man kanske ändå blir sugen i vissa lägen på att försöka vara smartare än vad man faktiskt är. Ja, och enkla tipset är ju bara låt bli. Försök inte tajma börsen, utan hellre vara investerad och låt det gå både uppåt och neråt. Ja, yeah, ja. Yeah. Men du, jag tänker så här, nu har ju några fått höra dig lite här ett tag och de förstår ju att du är ganska sparsam och du har gjort några bra, kloka beslut. Men så tänker man ändå så där, 4,5 miljoner, det är ju jättebra jobbat. Du kanske är en supertrader och har gjort helt fantastiska investeringar. Hur investerar du? Och gör du bara briljanta investeringar? Självklart. Nej, jag skojar bara. Nej, verkligen inte. Man har gjort många, många misstag under årens lopp och jag tror att nyckeln är att lära sig utav de misstagen. Om vi ska börja med ett misstag. Men har du något misstag? Jag tror att jag läste på ditt Instagram att du ägde Apple en gång i tiden, men sen sålde av. Precis, det var ju ett av mina största innehav. 2013 sålde jag alla mina aktier i Apple för att jag började läsa en del om att Samsung, de började ha större skärmar på sina mobiler, även HTC kom med större skärmar och det kändes som att Apple inte riktigt hängde med. Jag förstod inte ekosystemet och det här de har byggt upp över tid, utan jag kände bara att nej, nu tar nog Android-telefonerna över här. Och jag vet inte, ju mer jag läste ju mer ville jag läsa och det blev en negativ spiral där jag läste fler och fler nyheter som liksom bekräftade att nej, nu är det dags att sälja här. Så jag gick väl back. Jag är kanske en av få som har gått back en hel del på Apple, för att kollar man på en graf de senaste 10 åren så har den ju nästan bara gått upp. Men jag tror jag gick back 20-30% på Apple innan jag sålde. Och sen dess är den väl upp, jag skulle tro det är 900 eller 1000% sen dess. Så att det var en dyr läxa. Hur känns det när du reflekterar över den idag? Nej, det är ju... Jag tänker så här, du har ju ändå haft en fantastisk utveckling. Du är ekonomiskt fri. Mm. Så här, vad har du att vara ledsen över? Nej, så är det ju. Men samtidigt, det gäller ju att lära sig av sådana misstag man har gjort. Ja. Och det har jag väl gjort den hårda vägen, eller vad man ska säga. Jag sålde även mina aktier i Visa samma år, 2013. Och jag tror att det var att jag ville öka i aktier med högre utdelning. För jag tyckte att utdelningen var för låg i både Apple och i Visa.
Och det har ju varit ett misstag, för tillväxtaktierna har ju bara gått upp. Ja. Men som sagt, då, det har ju ändå gått ganska väl för dig. Men det fina här, min poäng, det jag försökt komma till, är ju att det handlar inte bara om att göra bra affärer hela tiden. Man kommer att göra dåliga aktieaffärer. Ja. Sen är ju det bra om man kan tendera att göra fler bättre än fler dåliga. Mm. Men att anta att man aldrig kommer göra dåliga affärer, det är nog lite naivt. Och snarare är det ju viktigt att lära sig från de dåliga affärerna man gör. Om det är nu så att man säljer för tidigt och man går miste om en viss avkastning, eller för den delen att man håller alldeles för länge på aktier som inte går i rätt riktning. Precis, så är det ju verkligen. Och de här misstagen jag gjorde då ganska tidigt där, det är ju någonting jag har lärt mig av. Och nu tänker jag alltid innan jag köper en aktie att det ska vara ett bolag som jag är trygg att äga i minst 10 år, oavsett hur börsen går. Och det ställer rätt höga krav på de aktierna jag väljer att investera i också. Ja. Så jag har väl kommit fram till en strategi de senaste åren där jag vet att du också gillar investmentbolag, och jag ligger ganska tungt investerad i svenska investmentbolag. Och anledningen till det är ju att dels så har de en lång fin historik, och sen har de ofta väldigt stabila huvudägare. I Investor så har vi ju familjen Wallenberg, och i Latour är det Gustav Douglas. Sen är det ju Fredrik Lundberg i Lundbergs och Industrivärden. Och när nästa börskrasch kommer så vill jag gärna sitta i samma båt som de där familjerna. Det känns tryggt på något sätt. Ja. Och det är inte ofta de aktierna är de största kursraketerna, men det är inte heller de aktierna som faller kanske tyngst, utan de är aningen mer stabila och har ju faktiskt tenderat att slå börsen till och med över en längre tidperiod. Precis, jag tycker det är viktigt att sova gott om natten, så att just att sprida riskerna, och där har man ju också en fördel med investmentbolag att de investerar i många underliggande bolag. Investor så är det ju runt 20 stycken underliggande aktier som man får risken fördelad på då. Och precis som du säger så har de ju tenderat att slå index. Kollar man på Spiltans aktiefond investmentbolag så har den slagit index 8 av de 9 senaste åren. Och den typen av statistik tar jag gärna rygg på. Ja. Även småbolag har jag satsat en del på, men där gäller det ju att man sprider riskerna, för att riskerna är ofta lite högre i mindre aktier. Så där har jag kört mycket genom fonder. Och kollar man där på Carnegie Small Cap Index, som det heter, som följer småbolagen, så har det indexet slagit OMXSGI, alltså Stockholmsbörsen inklusive återinvesterade utdelningar, 9 av de 10 senaste åren. Så att småbolag tenderar ju att överavkasta större bolag. Ja. Och sen det tredje benet i min strategi är just att kika på vilka är det som sitter i ägarlistan. Och då brukar det bli aktier som Nibe till exempel, där man har Jätte Erik som har varit där hur länge som helst, och fastighetsbolagen som Balder med Erik Selin och David Mindus i Sagax, och SBB är det ju Ilja Batljan. Så man kollar på stora stabila ägare, och i fallet där med Erik Selin och Balder så har han ju sagt att han kommer aldrig sälja en enda aktie i Balder. Och Batljan har ju sagt samma sak om SBB, så det känns ganska tryggt. När det kommer nästa börskrasch, ja, men då vet man att de kommer förhoppningsvis inte dumpa sina aktier i de bolagen. Och varför skulle då jag göra det? Nej, och de har ju dubbel motivation. De får ju sin löpande lön, en del av dem som är aktiva. Ja. Kanske storägarna mer i styrelseforum. Men likväl, de har ju ofta fler incitament. Mm. Gör de ett bra jobb så går det bra för dem, men också ökar ju deras innehav. Precis. Och det är tacksamt att ta rygg på det där, entreprenöriellt och ägardrivna bolag. Ja, definitivt. Och i USA finns det ju mycket sånt också. Mark Zuckerberg i Facebook, han har väl
$1 om året eller vad det är i lön, men han äger ju fruktansvärt mycket aktier i Facebook, så det är ju viktigt för honom att, att det fortsätter gå bra. Och samma sak med Elon Musk i Tesla, så har han inte heller någon hög lön där, men han har ju väldigt mycket aktier och andra incitament som gör att han gärna sover i sin egen fabrik. Ja. Men du, det låter ju som att du har även här gjort väldigt många sunda beslut. Ja, men du har lite investmentbolag, du har lite mindre bolag som överavkastar storbolagen. Och sen är det ju än en gång bara så otroligt viktigt att förstå att det där kommer inte, liksom, du kommer inte överavkasta varje dag, varje vecka, ens varje kvartal. Precis. Just nu ligger investmentbolag en bra bit efter börsen. Ja. Det här året in. Men förra året så gick det jättebra. Och man får komma ihåg att vi har fortfarande 3 kvartal kvar på det här året. Och precis. Man behöver hela tiden ha lite det här längre tidsperspektivet. Ja. Och bara se till att få det där månadssparandet igång. Så det reder sig ganska väl. Ja, nej men så är det ju. Och sen sprida risken kanske över olika sektorer. Går man tillbaka några år så var ju fastighetsbolagen väldigt heta. Men det har de ju inte varit nu sen kraschen förra året egentligen. Har de ju gått ganska dåligt. Och många av fastighetsbolagen tappade ju halva sitt värde. Castellum till exempel, som har höjt utdelningen i över 20 år i rad. De halverades på några veckor liksom, för att folk trodde inte att, att det här med kontor och även ja, lokalhyror och sånt där, att det skulle gå helt åt skogen då, i och med corona. Men bra bolag tenderar att fortsätta gå bra över tid. Ja, men man måste låta dem få lite tid. Ja. Men du, visst, man kan ju följa dina portföljer på Sharewill. Där har du ju 3 stycken. Och är det de här 3 olika strategierna då? Eller vad är det för portföljer man hittar där på Sharewill? Nej, utan det är ju min stora portfölj. Jag har kallat den för Frihetsfonden. Den är ganska tung med både investmentbolag, en del småbolag och en del fastighetsbolag. Så att det, där har jag majoriteten av mitt kapital. Sen har jag 2 stycken testportföljer som jag kallar det. En med bara investmentbolag där jag har likaviktat ett antal investmentbolag just för att testa den strategin om investmentbolagen fortsätter slå index över tid. Och sen har jag en 3rd portfölj där jag har screenat efter aktier med starka huvudägare. Där ägare av kött och blod sitter och äger ja, men minst 30% av aktierna i bolaget i alla fall. Och det är inga stora pengar jag har i den portföljen, utan det är också för att testa strategin. Och där har det ju blivit att jag har råkat köpa exempelvis Sinch och Fortnox, som jag kanske aldrig skulle köpa på grund av den höga värderingen som jag tyckte för några år sedan. Men i den här lilla testportföljen, där har de ju hängt med. I och med att jag har inte själv tagit besluten, utan det är bara att jag har screenat fram de här bolagen. Och än en gång då, så alla strategier kommer inte funka för alla investerare, utan här hittar du vad som funkar för dig. Och bara sätta tydliga regler, och det gör ju att du kan enklare bara följa dem utan att blanda in för mycket känslor eller tycke och smak om värdering. Ja, yeah, ja. Yeah. Utan nu bara köra. Likaviktade investmentbolag, det är jätteenkelt att hålla det. Eller för den delen då hitta de här ägarledda bolagen. Ja, för jag var med så för att jag skulle välja aktier som jag trodde gick bättre än index. Alltså försöka med stockpicking och sånt där. Men det var jag inget bra på. Alltså, utan jag har försökt kolla istället, vad är det som har funkat historiskt? Ja, men då har ju småbolagen faktiskt, småbolagseffekten kallas det ju, den finns både i Sverige och i USA, att småbolag tenderar att gå bättre än stora. Och just det här med starka huvudägare, att aktier med ägare av kött och blod brukar gå bättre än börsen som helhet, och även investmentbolag har slagit index historiskt. Så att jag tar gärna rygg på de 3 trenderna. Sen, jag kan inte säga att jag är någon bra investerare egentligen, men jag tar gärna rygg på det som fungerar.
Och mycket mer än så behöver man ju inte. Alltså, att säga i slutändan, det här har ju gått alldeles fantastiskt. 10 år senare och du kan titulera dig själv ekonomiskt fri. Så att det låter som att du har gjort alldeles helt rätt val och sen hållit dig till de besluten. Ja, nej, men det är lite som du säger där med finansbranschen, kanske försöker få saker att låta lite svårare än vad de behöver vara. Och det var ju mer så förr i tiden, men det är väl, finns väl fortfarande de tendenserna. Men sprider man riskerna, månadsspara varje månad och sen bara sitter på händerna, så kommer det gå ganska bra om man är långsiktig. Ja, det är de magiska orden. Ja. Men du, pengabingen, och nu när du ändå så här ser tillbaka på 10-11 år av gott sparande, finns det någon sån där tanke eller reflektion? Hade du kunnat gå tillbaka i tiden och berätta för dig själv, det här, gå inte på det misstaget eller se till att göra det där istället, så kommer det bli ganska väl. Finns det någon sån, något misstag som du ändå skulle vilja skicka med lyssnarna, så kan vi förhoppningsvis underlätta lite för framtida sparare? Ja, nej men jag har väl inte alltid varit så bra på det här med att sprida riskerna, och jag kanske ofta undviker att köpa bra bolag, alltså aktier som är högt värderade men som har en fin tillväxt och troligtvis kommer ha det under lång tid framöver. De har jag ofta låtit bli att köpa för jag tyckte att värderingen har varit lite hög. Men bra bolag fortsätter ofta att gå bra, och har man en stark ledare som driver det här bolaget och man tänker att det kommer, att de verkar inom en bransch som kommer att kunna växa de kommande 10-20 åren. Ja, men då kanske man inte ska stirra sig blind på värderingen alla gånger, för att där har jag missat många tåg under årens lopp. Ja. Men vikten är väl, eller det viktiga är väl kanske att man inte stoppar in allt för mycket pengar i den typen av aktier, utan att man sprider riskerna. Jag tror det är jätteviktigt. Ja, men någonstans leta efter kvalitet och sen se till att sprida riskerna bara för att vara på den säkra sidan. Ja, precis. Det är väl, jag vet inte om det är Buffett, men vi kan säga att det är Buffett som har sagt detta också. Att om det är ett bolag som du inte vill äga i 10 år, så ska du inte äga det i 10 minuter heller. Nej, det låter som ett Buffett eller Munger. Ja, precis. Vi kan säga det i alla fall. Men hur tänker du framåt då? Säg att det går 10 år till eller 20 år. Finns det ett intresse för dig att portföljen blir större? Eller kan du då tillåta dig att åtnjuta lite livsstilsinflation? Har du lagt någon tanke till det där? Finns det ett enda mål av att få portföljen att växa ännu mer? Eller skulle du vara nöjd om 10 års tid att portföljen fortfarande är ungefär 4,5? Nej, men jag skulle nog vara nöjd om den håller sig på den nivån, för då... Mitt mål har varit att frigöra tid, och på denna nivån så har jag möjlighet att göra det om jag vill göra det. Sen med det upplägget jag har valt, att jag kommer att fortsätta jobba deltid, då kanske det inte blir att jag investerar några nya pengar i min aktieportfölj, men jag kommer troligtvis inte ta ut några pengar heller på ett tag, och då kommer kapitalet över tid att fortsätta växa till sig. Mm. Det kanske blir, jag vet inte vad man kan hoppas på de kommande 10 åren, men kan man få 7% avkastning per år eller något sånt där, så dubblas ju pengarna de kommande 10 åren. Men tanken är ju att jag ska börja plocka ut kapital långt innan dess. Jag har inget behov av att ha massa pengar egentligen, utan jag trivs ganska bra med ganska lite. Du, det känns som att det summerar det här samtalet ganska väl. Det är många kloka beslut, och framförallt se till att få igång den där sparandet. Bygga på den där pengamaskinen och få igång ränta på ränta-effekten. Så kan man uppnå alla sina privatekonomiska mål och drömmar. Ja, precis. En grej som verkligen fick mig motiverad och som gjorde att jag inte kunde sova, det var ju när jag hittade Mr. Money Mustache, en amerikansk bloggare som har skrivit ett inlägg som heter The Shockingly Simple Path to Financial Independence, där han på ett väldigt enkelt sätt beskriver
sambandet mellan sparkvoten och antal år till ekonomisk frihet. För mig som inte hade någon jättehög lön så var det verkligen en ögonöppnare att kan man spara 30% av sin nettolön varje månad, då tar det så många år. Och kan man spara 50% av sin nettolön, då tar det så många år. Han har en väldigt fin tabell där man kan kika då, där han har räknat på historisk avkastning. Sen har ju börsen gått ännu bättre nu de senaste 10 åren, så jag hade ju aldrig kunnat tro att det skulle gå så snabbt som det har gjort för min del. Utan jag tänkte kanske att det här kommer ta 20 år och det gör ingenting. Men man ska inte ha för bråttom heller, tror jag, utan det gäller att vara långsiktig och sen får det ta den tid det tar. Helt rätt. Du, det har varit fantastiskt roligt att få ha med dig här i Sparpodden. Och stort tack för att du har delat dina tankar och idéer till lyssnarna. Ja, stort tack för att jag fick vara med. Jag har ju lyssnat på allt ni har gjort tidigare och det kommer jag fortsätta göra. Så att det känns lite som en dröm att få sitta och faktiskt vara med i Sparpodden också. Fantastiskt. Ja, men tack du, så mycket. Det värmer att höra. Och vill man liksom följa din resa fortsatt så kan man ju göra det antingen på Instagram under Pengabingen. Man kan ju också hitta dina portföljer på Sharewill. Och sen skriver du även något blogginlägg på Nordnet-bloggen. Ja. Och sen nu då har ni ju även en podcast själva, Finansinstapodden, va? Ja, den är nystartad och den får man gärna kolla in. Den är ganska nybörjarvänlig och vi tar upp lite ämnen kring bostäder och parekonomi och lite ämnen som vi tycker är viktiga allmänt kring ekonomi. Den är inte så nördig, utan det är mer en generell ekonomipodd för den breda massan. Toppen. Än en gång, stort tack. Tack så mycket. Ha det bra.